Lektion 1. Smarta träningsval. Hej Anna, hur håller du dig aktiv nu för tiden? Hej John, jag fokuserar på kortare vandringar och styrkeövningar. Det är smart. Korta vandringar är lättare att passa in i ett hektiskt schema. Exakt. Och styrkeövningar hjälper till att bygga muskler och uthållighet. Har du stött på några utmaningar med din träningsrutin? Ibland är det svårt att hålla motivationen uppe, särskilt under hektiska dagar. Jag förstår det. Vad gör du för att driva igenom dessa dagar? Jag påminner mig själv om hur bra jag mår efter att ha tränat. Det är en bra motivation. Att må bra är ett så starkt incitament. Ja. Dessutom försöker jag blanda ihop min rutin för att hålla den intressant. Att blanda ihop saker är nyckeln. Har du någon favoritövning? Jag älskar att göra yoga. Det är avkopplande och skapar flexibilitet. Yoga är underbart. Jag borde försöka införliva det i min rutin. Du borde. Det är bra för både kropp och själ. Jag ska leta efter några klasser i närheten. Några förslag. Det finns gott om onlinekurser också. Det är superbekvämt. Det låter perfekt. Jag ska utforska mina alternativ och börja. Lektion 2. Vetenskapliga genombrott. Hej Anna, hörde du om den senaste vetenskapliga upptäckten? Hej John, ja. De säger att det är en av de viktigaste upptäckterna genom tiderna. Exakt. För första gången kunde forskare visa hur DNA fungerar. Det är fascinerande. Att förstå DNA är avgörande för så många områden. Rätt. Det kan leda till genombrott inom medicin och genetik. Föreställ dig möjligheterna att behandla sjukdomar mer effektivt. Absolut. Detta kan förändra hur vi ställer oss till vården. Tror du att detta också kommer att leda till etiska problem? Definitivt. Med stor makt kommer stort ansvar. Ja, speciellt när det kommer till genetiska modifieringar. Det är en fin linje mellan innovation och etiska gränser. Håller med. Vi måste föra diskussioner om konsekvenserna. Vilka tror du är de största fördelarna med denna upptäckt? Jag tror att personlig medicin kan vara en stor fördel. Det skulle skräddarsy behandlingar för enskilda patienter, eller hur? Exakt. Det gör vården mycket effektivare. Det är spännande att tänka på vetenskapens framtid. Lektion 3. Global Trade Impact. Hej Anna, har du märkt hur vår ekonomi har blivit beroende av importerade varor? Hej John, ja. Det är intressant att se hur den globala handeln har förändrats. Rätt. Detta beroende kan få betydande mänskliga konsekvenser. Absolut. Det påverkar lokala jobb och industrier, eller hur? Ja, många oroar sig för anställningstryggheten på grund av import. Och det kan också påverka kvaliteten på produkterna vi tar emot.
Det är sant. Ibland kanske importerade varor inte uppfyller våra standarder. Dessutom finns det miljöproblem med att transportera varor. Exakt. Sjöfartens koldioxidavtryck kan vara ganska stort. Vi borde överväga att stödja lokala företag mer. Ja. Det kan stimulera den lokala ekonomin och minska beroendet. Och det främjar hållbarhet genom att minimera transporter. Det är en win-win situation. Vilka lokala produkter tycker du om? Jag älskar att köpa färskvaror från lokala bondemarknader. Jag också. Det smakar bättre och stödjer vårt samhälle. Låt oss ta för vana att handla lokalt när vi kan. Bra idé. Varje liten handling räknas för en bättre framtid. Lektion 4. Shoppingstrategier. Hej Anna, jag ska shoppa idag. Ska jag leta efter något specifikt eller bara bläddra? Hej John, det beror på vad du behöver. Har du en lista? Jag har några saker i åtanke, men jag kanske också vill se vad som är nytt. Det låter kul. Att surfa kan leda till oväntade fynd. Sam. Jag kanske upptäcker något jag inte visste att jag behövde. Exakt. Ibland är de bästa köpen spontana. Har du någonsin hittat något fantastiskt när du bara surfar? Ja. En gång hittade jag en vintagejacka som passade mig perfekt. Det är häftigt. Vintageartiklar kan ha en sådan karaktär. Det gör de verkligen. Dessutom är det trevligt att ha något unikt. Jag håller med. Jag ska ha ett öppet sinne när jag handlar idag. Bra idé. Du kan snubbla över en hel del. Och om jag hittar något jag älskar kommer jag att betrakta det som en vinst. Absolut. Njut av ditt shoppingäventyr. Tack, Anna. Jag meddelar dig vad jag hittar. Lektion 5. Utforska nya platser. Morgon Anna, jag har funderat på att besöka några nya platser. Några förslag. Hej John, det låter uppfriskande och trevligt. Vilken typ av platser är du intresserad av? Jag är öppen för vad som helst. Parker, museer eller till och med nya kafer skulle vara bra. Det finns en härlig botanisk trädgård inte så långt härifrån. Det låter vackert. Jag älskar att vara omgiven av naturen. Det är riktigt lugnt där och blommorna är fantastiska. Jag kan tänka mig. Händer det några specifika händelser där? Ja, de har ofta workshops och guidade turer. Det skulle göra besöket ännu mer intressant. Definitivt. Dessutom kan du lära dig om olika växter. Jag skulle älska det. Hur är det med kafer? Några favoriter? Det finns ett mysigt café som serverar fantastiska bakverk och kaffe. Mums. Jag är alltid sugen på att testa nya godsaker.
Låt oss planera en dag för att utforska både trädgården och kaféet. Det låter som en perfekt dag ute. Jag kan inte vänta. Lektion 6. Vattenfallens skönhet. Hej Anna, har du någonsin sett vattenfallen upplysta på natten? Hej John. Ja. De lyser ljus på fallen som gör dem ännu mer dramatiska. Det är fantastiskt, eller hur? Färgerna väcker verkligen vattnet till liv. Absolut. Jag älskar hur ljuset förändrar atmosfären totalt. Kommer du ihåg första gången du såg dem tända? Ja. Jag blev förvånad över skönheten. Det kändes magiskt. Jag kände likadant. Det är som en helt annan plats på natten. Och ljudet av vattnet bidrar till upplevelsen. Definitivt. Det är så lugnande, speciellt med lamporna. Har du besökt några andra vattenfall? Jag har varit på några, men ingen kan jämföras med de här. Jag håller med. Det är något speciellt med dessa fall. Vi kanske borde planera ett nattbesök snart. Ja. Det skulle vara fantastiskt att få uppleva det igen tillsammans. Låt oss göra det. Jag tar med lite snacks som vi kan njuta av. Lektion 7. Släpp loss kreativiteten. God morgon Anna. Tycker du att alla har en kreativ sida? Hej John. Jag tror det. Vissa uttrycker det bara annorlunda. Exakt. Vissa komponerar vacker musik eller målar bilder. Ja. Kreativiteten verkar finnas inom dem och väntar på att bli släppt. Det är fascinerande hur kreativitet kan ta sig uttryck i olika former. Absolut. Även skrivande kan vara ett bra utlopp för kreativitet. Vad gillar du att göra för att uttrycka din kreativitet? Jag tycker om att skissa och ibland skriver jag poesi. Det är underbart. Skissning låter dig fånga ögonblick visuellt. Ja. Det är ett roligt sätt att dokumentera mina tankar och känslor. Jag älskar det. Jag försöker ofta skriva musik när jag känner mig inspirerad. Det är fantastiskt. Att skriva musik måste vara så tillfredsställande. Det är det verkligen. Det är som att berätta en historia utan ord. Exakt. Vi borde ha en kreativ dag tillsammans någon gång. Bra idé. Vi kan dela med oss av våra idéer och inspirera varandra. Lektion 8. Vegetariska läckerheter i Barcelona. Hej Anna, jag har letat efter restauranger i Barcelona. Hej Johan, det är spännande. Visste du att det har massor av vegetariska restauranger? Verkligen. Det är fantastiska nyheter. Jag älskar att utforska nya matalternativ. Du bör definitivt prova några lokala rätter. De har fantastiska tapas. Tapas låter gott. Vad är några vegetariska alternativ som måste testas? Du kan prova patatas bravas, som är kryddig stekt potatis. Mums. Jag tycker också om rätter med färska grönsaker.
Då kommer du att älska escalivada, en grillad grönsaksrätt. Det låter perfekt. Finns det några specifika restauranger du rekommenderar? Ja. Flax och Calais är ett populärt ställe för hälsosamma vegetariska måltider. Jag har hört talas om det. De fokuserar på färska råvaror, eller hur? Exakt. De har även bra smoothies och desserter. Jag lägger till det på min lista. Att äta hälsosamt när man reser är viktigt. Definitivt. Det håller din energi uppe för all sightseeing. Jag kan inte vänta med att prova all denna mat. Barcelona låter fantastiskt. Lektion 9. Maktens maskineri. Morgon Anna, jag har funderat på hur maktstrukturer fungerar i samhället. Hej Johan, det är ett intressant ämne. Vad menar du med maktstrukturer? Jag menar hur system måste föra in alla delar av deras maskineri. A. Att behålla kontrollen och undertrycka alla försök att kasta av sig sin makt. Exakt. Det är fascinerande hur komplexa dessa system kan vara. Ja, och de använder ofta olika metoder för att behålla kontrollen. Som propaganda eller ekonomiskt inflytande, eller hur? Ja. Det är kraftfulla verktyg för att forma den allmänna opinionen. Det är spännande att se hur historien har visat dessa mönster. Definitivt. Att förstå denna dynamik är nyckeln till att göra välgrundade val. Hur tror du att individer kan motstå manipulation? Utbildning och kritiskt tänkande är väsentligt för att få egen makt. Jag håller med. Ju mer vi lär oss, desto bättre rustade är vi. Allt handlar om att vara medveten om de krafter som spelar runt oss. Exakt. Låt oss fortsätta diskutera dessa ämnen. De är så viktiga. Lektion 10. Expandera affärsstrategier. Hej Anna, jag har funderat på sätt att utöka vår kundbas. Hej John, det är ett bra mål. Vilka strategier har du i åtanke? Jag tycker att vi bör överväga riktade marknadsföringskampanjer. Det är smart. Att skräddarsy budskap kan verkligen locka specifika målgrupper. Exakt. Och slutligen bör vi utnyttja dataanalys för att förstå våra kunder bättre. Ja. Att analysera data hjälper oss att identifiera trender och preferenser. Det är otroligt hur mycket information vi kan samla in från kundinteraktioner. Rätt. Vi kan använda dessa uppgifter för att förbättra våra produkter och tjänster. Och det kan vägleda våra annonseringsinsatser för att bli mer effektiva. Absolut. På så sätt kan vi nå människor som är genuint intresserade. Har du några exempel på företag som gör det här bra? Många teknikföretag använder dataanalys för att skräddarsy sina erbjudanden. Det är sant. Allt handlar om att få kontakt med rätt publik. Ja. Jag är spännande att se hur dessa strategier kan växa vår verksamhet. Jag också. Låt oss börja implementera dessa idéer snart. Lektion 11.
Fördelar med träning. Hej Anna, jag har fokuserat på min kondition på sistone. Hej John, det är fantastiskt. Hur har det gått för dig? Det har varit jättebra. Jag har tränat en blandning av konditionsträning och styrketräning. Det låter effektivt. Har du märkt några förändringar? Absolut. De hjälpte mig att bygga upp min uthållighet och förbättra min hållning också. Det är fantastiskt. Bra hållning är så viktigt för den allmänna hälsan. Ja. Och jag känner mig mer energisk under dagen. Träning kan verkligen öka ditt humör och energinivåer. Definitivt. Jag njuter också av den mentala klarheten det ger. Det är en stor fördel. Har du en specifik rutin? Jag försöker blanda olika aktiviteter varje vecka för att hålla det intressant. Det är smart. Variation hjälper till att förhindra tristess och håller dig motiverad. Exakt. Jag är spänd på att se hur mycket mer jag kan förbättra. Lektion 12. Navigera transport. Hej Anna, har du kollat transportalternativen för vår resa? Hej John. Ja. Jag tittade på stationerna och deras hemsida. Det är ganska användarvänligt. Det är jättebra. Vad händer om jag behöver åka tåg vid en viss tid? Du kan enkelt boka biljetter online eller på stationen. Bra att veta. Finns det några rabatter för grupper? Ja, de erbjuder ofta grupppriser, vilket kan spara pengar. Det är till hjälp. Jag borde kolla om vi har en grupp vänner som följer med oss. Definitivt. Det är alltid roligare att resa tillsammans. Hur är det med schemat? Är det ofta? Ja, tågen går ganska ofta, särskilt under rusningstid. Det är bekvämt. Hur är det med stationsanläggningarna? De flesta stationer har väntrum, butiker och kaféer. Perfekt. Det ska bli trevligt att ta ett mellanmål medan vi väntar. Exakt. Låt oss se till att planera vår avgångstid klokt. Jag ska leta upp de bästa vägarna och dela dem med dig. Lektion 13. Konsten att Niagara på sjön. Hej Anna, har du hört talas om Niagara on the Lake? Hej John. Ja. Det är en så vacker plats, särskilt på våren. Absolut. Det lockar många målare och fotografer under hela året. Landskapet är fantastiskt. Blommorna och landskapen ska inspirera till kreativitet. Definitivt. Jag skulle älska att fånga en del av den skönheten i bilder. Har du någonsin besökt under blomsterfestivalen? Inte än, men jag har sett bilder och det ser magiskt ut. Du borde gå. Färgerna är livfulla och atmosfären är livlig. Det låter som en perfekt helgresa. Ja. Det är också ett bra ställe för vinprovning. Vinprovning. Det gör det ännu mer tilltalande. Absolut.
Efter en dag av sightseeing är det skönt att koppla av med lite lokalt vin. Låt oss planera en resa dit snart. Det låter som en underbar upplevelse. Lection 14. The Essence of European Culture. Hej Anna, jag tänkte på begreppet europeisk kultur. Hej John, det är ett fascinerande ämne. Vad tänker du på? Jag tror att kärnan i Rom inte bara är historisk. Den representerar en bredare europeisk idé. Absolut. Den europeiska kulturen är rik och mångsidig, inte begränsad till en plats. Exakt. Den har formats av många influenser under århundraden. Ja, och det inkluderar konst, filosofi och till och med kulinariska traditioner. Rätt. Varje land tillför sin egen smak till den europeiska identiteten. Tror du att den här idén tillhör någon speciell grupp eller institution? Inte riktigt. Det är mer ett kollektivt arv som delas av alla européer. Jag håller med. Det är en gobeläng vävd av många olika trådar. Vilka aspekter av europeisk kultur tycker du är mest intressanta? Jag älskar konsten och arkitekturen, särskilt från renässansen. Det är ett utmärkt val. Kreativiteten från den tiden är verkligen inspirerande. Ja. Den visar hur kulturen utvecklas och påverkar kommande generationer. Absolut. Låt oss utforska mer om det tillsammans någon gång. Lektion 15. Kustskönhet i Nova Scotia. Hej Anna, har du någonsin varit i Nova Scotia? Hej John, ja. Den sydöstra stranden är fantastisk, eller hur? Det är det verkligen. Det har många pittoreska fiskebyar. Jag älskar charmen med dessa byar. De har en så unik atmosfär. Exakt. Var och en har sin egen karaktär och historia. Och utsikten är hisnande, särskilt vid solnedgången. Ja. Kustlinjen är full av vackra stränder och klippor. Har du besökt några specifika byar där? Jag åkte till Lunenburg. Det är ett UNESCO:s världsarv. Det är fantastiskt. De färgglada byggnaderna är ikoniska. Det är de verkligen. Och skaldjuren där är också otrolig. Färskhummer och pilgrimsmusslor är ett måste prova. Absolut. Det är en perfekt plats för fisk- och skaldjursälskare. Lektion 16. Naturens skönhet. Hej Anna, jag har funderat på att utforska några naturområden. Hej John, det låter bra. Har du en specifik plats i åtanke? Jag funderade på en nationalpark i närheten. Den har många träd och växter. Det är perfekt. Naturparker är så uppfriskande och fridfulla. Exakt. Dessutom är det bra för sinnet att vara omgiven av grönska. Säkert. Är platsen lättillgänglig? Ja, det är bara en kort bilresa härifrån. Mycket bekvämt. Stor. Vilka aktiviteter kan vi göra där?
Vi kan vandra, ha picknick och kanske till och med gå på fågelskådning. Fågelskådning låter kul. Jag älskar att se olika arter. Jag också. Det är fascinerande att lära sig om det lokala djurlivet. Finns det några specifika stigar du vill utforska? Det finns en naturskön stig som leder till en vacker utsikt. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna se utsikten där uppe. Låt oss planera en dag att gå. Det kommer bli ett fantastiskt äventyr. Lektion 17. Äventyr väntar. Hej Anna, har du någonsin funderat på att besöka en nationalpark? Hej John, definitivt. Det finns så många vackra att utforska. Jag vet. De erbjuder så många olika landskap och aktiviteter. Exakt. Att vandra, campa och njuta av naturen är alla fantastiska alternativ. Tänk om vi planerade en resa till en i helgen. Det låter fantastiskt. Vilken park tänker du på? Det finns en inte så långt härifrån, känd för sina fantastiska vyer. Perfekt. Jag älskar platser med olika flora och fauna. Jag också. Det gör att varje vandring känns som ett nytt äventyr. Dessutom är det bra för fotografering. Landskapet är alltid hisnande. Ja. Jag kan inte vänta med att fånga några vackra ögonblick där. Låt oss kolla vädret och packa våra väskor. Bra idé. Ett äventyr i naturen väntar oss. Lektion 18. Matval. Hej Anna, jag har funderat på vad jag ska äta ikväll. Hej John, det låter kul. Vilken typ av mat har du i åtanke? Jag vill se till att vi har alternativ för alla. Ja, det är viktigt att ha val. Kanske ett ställe med en varierad meny. Absolut. På så sätt kan alla hitta något de gillar. Jag älskar restauranger som erbjuder vegetariska och veganska alternativ också. Definitivt. Det visar att de bryr sig om alla sina kunders preferenser. Vad sägs om att prova den nya bistron i centrum? Jag har hört bra saker om det. De har en mängd olika rätter. Perfekt. Låt oss gå och njuta av vår måltid där. Låter som en plan. Jag kan inte vänta med att se vad de serverar. Jag också. Det är alltid spännande att testa ny mat. Låt oss kolla om vi behöver en reservation innan vi åker. Lektion 19. Att reflektera över historien. Hej Anna, jag tänkte på förändringarna under det senaste århundradet. Hej John, det är ett intressant ämne. Vad är dina tankar? Mina amerikaner, när vi ser tillbaka på detta märkliga århundrade, kan vi fråga hur långt vi har kommit. Exakt. Framstegen inom teknik och samhälle har varit otroliga. Ja. Det är fascinerande att se hur människors liv har förändrats. Och effekten av internet har förändrat allt. Absolut.
Kommunikationen är snabbare och mer global än någonsin. Vilken tycker du har varit den viktigaste förändringen? Jag tror att framväxten av sociala medier har omformat hur vi ansluter. Det är sant. Det är dock både en välsignelse och en utmaning. Ja, det har sina för- och nackdelar, men det är definitivt inflytelserik. När vi reflekterar är det viktigt att också lära av det förflutna. Exakt. Att förstå historien hjälper oss att navigera i framtiden. Lektion 20, Game On. God morgon, Anna. Jag har den perfekta idén för oss idag. Vad sägs om att vi spelar ett spel tillsammans? Ett spel. Låter bra, John. Vad hade du i åtanke? Tja, jag tänkte att vi skulle kunna testa det nya strategispelet jag precis köpt. Det ska vara riktigt engagerande och utmanande. Åh, ett strategispel, va? Det är min gränd. Är det tillgängligt för oss att spela just nu? Ja, det är det. Jag har spelet klart och klart att börja. Låt oss dyka in och se vem den bättre strategen är. Du är på, John. Jag är alltid redo för en vänskapstävling. Det här ska bli så roligt. Fantastiskt, låt oss börja då. Målet med spelet är att utmanövrera din motståndare och fånga viktiga territorier. Okej, jag lyssnar. Vilken typ av rörelser och taktik kan vi använda för att få övertaget? Tja, det finns en mängd olika enhetstyper, var och en med sina egna styrkor och svagheter. Du måste noga överväga din distribution och resurshantering. Det låter som att jag verkligen måste tänka några steg framåt. Inga problem, jag är redo för utmaningen. Låt oss göra det här. Det är andan, Anna. Jag har en känsla av att det här kommer att bli en episk kamp om förstånd och strategi. Kom igen, John. Jag tänker inte gå lätt mot dig bara för att du är min vän. Haha, jag skulle inte förvänta mig något mindre. Okej, låt oss börja sätta upp brädan och få igång det här spelet. Ja, låt oss göra det. Jag känner redan hur adrenalinet börjar komma in. Det här ska bli så roligt. Håller med. Okej, första draget är ditt. Visa mig vad du har, Anna. Låt spelen börja.